befinner oss i Lunda kyrka och vi ska öppna den allra första luckan i vår adventskalender. Men innan vi kan öppna den så måste vi ju hitta den. Idag är det den 27 november, vilket betyder att det ska stå 27 på luckan. En tvåa och en sjua. Är ni med mig och hjälper mig att hitta den här luckan? Det är lite svårt och därför behöver jag er hjälp. Är ni beredda? Klara, färdiga och gå! Första lucka. Och den kommer här. Sagostund. Hej! Idag tänkte jag läsa en av mina favoritbarnböcker för er. Den ser ut så här och heter Uppe bland molnen. Ibland händer det att man dör. Puff, säger det. Och så är personen borta. Det är det sorgligaste som kan hända och alla gråter. Fast min morfar säger att man får vingar och hamnar i himlen. Eller så får man en superhjältekap. Det vet man inte innan, man kan bara hoppas. Första dagen i himlen är nervös. Man vet ju inte vad som kommer att hända. Men det brukar kännas lättare så fort man har hängt in vingarna eller käpen i stora entrégarderoben. Det blir bökigt att röra sig med dem på hela dagarna. Behöver man dem vet man ju vart de finns. Det gäller att inte slarva bort sin garderobsnummerlapp bara. Den tejpas fast på insidan av glorian man får med sig in. Praktiskt. Alla får ett eget nummer som glittrar i guld. Välkommen hit, hoppas du ska trivas, får man höra medan man går över tröskeln från garderobshallen till himlen. Tack! Alla är pirriga när man nykommer. Hej svejs, kan man säga. Och göra en liten dans så blir det lite mer avslappnad ställning. I himlen bor man bland molnen. Det är mjukt och fluffigt mellan tårna. Om man hoppar hårt kan man åka ner i molngolvet. Då känns det som att landa i bubbelbad. Det är bra. En annan bra grej i himlen är att man får äta hur mycket sockervadd man vill. I himlen blir det aldrig mörkt. Solen är uppe jämt. Jobbigt om man vill sova, fast ganska bra när man spelar krocket. Så att man ser vad man gör. Det gäller att inte spela över kanten. Då åker klotet ner och någon på jorden kan få det i huvudet. Boink! Hoppsan! Inte så bra. Tur att de inte vet varifrån klotet kommer. Det är ingen på jorden som vet att man bor där ovanför molnen.
Och tur är väl det. Då skulle det förmodligen bli en himla kö. Nästan alla vill nog bo sådär fluffigt. När det kommer flygplan eller när någon svischar förbi i fallskärm får man skynda att gömma sig bland allt mjukt. Ingen får veta. Det är ju en himla hemlis. Man pratar himmelska i himlen. Alla förstår allting. Mycket praktiskt. Om man vill går det att skicka små meddelanden och signaler till de man saknar nere på jorden. Man kanske till exempel gillade citronfjärilar när man levde. Då kan man virvla iväg en sån framför näsan på sin kompis. Tjena års betyder det. Tiden går superduper snabbt i himlen. Mycket snabbare än på jorden. Härligt att slippa sakna så mycket. Familj och kompisar alltså. För man träffas ju liksom snart ändå. Skönt. Då kan man passa på att hitta på saker under tiden. Kurragömma är bra. Eller bygga koja. Fast om man längtar alldeles för mycket till någon nere på jorden så kan man hälsa på en kortis. Ops! Bara i smyg. Ingen jorden person får veta om det. För att ta sig ner kan man kasta en repstege från molnen och börja klättra. Inte titta ner bara. Det är högt. Det är bara okej att hälsa på under natten när personen sover. Då kan man krama och kanske klappa lite försiktigt på kinden. Sen har man blivit kärleksladdad så att det räcker en stund till. Och så vips får man klättra tillbaka. Den absolut roligaste leken i himlen är kull. Då får man hämta sin cap eller sina vingar från stora garderoben. Och sen är det bara att virvla runt med kompisarna. Upp och ner, kors och tvärs, huller om buller. Kul, bara ingen fuskar. Man brukar ha turneringar i kasta gloria-ringar. Alltid spännande att titta på. Alla hejar. Är man inte så fartig av sig kan man gå på konditori. Där smaskas det på höga gräddbakelser och dricks varm choklad med fluff på. Poppis ställe, så det är alltid kö. Men det gör ingenting. Man kan stå på händer medan man väntar. Är man på bushumör kan man spionera på människorna nere på jorden. Det finns en specialkikare som kan titta genom husväggar. Typiskt bra när man saknar fredagsmyset med tacos och tv. Då kan man liksom vara med, fast ändå inte. I himlen finns det en biograf. Och en vakt som säljer popcorn och väljer vilken film som ska visas. Man får välja på Så som i himmelen, Himlen är oskyldigt blå eller Halvvägs till himlen. Det kan ju bli lite enformigt i längden, om det inte råkar vara ens favoriter vill säga. För de yngre finns en skolfröken. Hon heter Engla och kan alfabetet både framlänges och baklänges. Fast hon lär mest ut om bokstaven H. H som i himmel. Annat som börjar på H är hund, hink, hackspett, hiss, hej, handduk och huvudfoting. Bra ord. Man kan också passa på att träffa släktingar. Rätt som det är upptäcker man att man har en mormors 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 mormor som var drottning för massor av år sedan. Och det kan ju vara roligt. Då kan man lära henne att spela på laptopen, kanske få låna kronan en stund och dricka läsk tillsammans. Så är det i himlen. Det säger i alla fall min morfar. Vad tyckte ni? Visst var den mysig?